Hej, välkommen till en ny video. På alla nya planeter som du hittar är det första som forskare ofta tittar på möjligheten att det finns vatten. Vatten är trots allt nyckeln till liv. Oroväckande nog hade Mars en gång vatten. Mer än så, den hade ett hav som var lika stort som vårt, eller kanske ännu större. Även om Mars nu är torr finns det bevis kvar, till exempel en groda i en dal och vad som ser ut som resterna av en fisk. Tänk på de möjligheter som skulle kunna uppstå om Mars fortfarande innehöll vatten. Under ett uppdrag 2006 stötte besättningen på rymdfärjan Atlantis på tre mystiska objekt som flöt i en triangulär formation nära färjan. En besättningsmedlem beskrev objektet som en struktur och hon liknade något tidigare sett på färjans utsida. När kameran fokuserade på de tre sfärerna avfärdade markkontrollens kommentator dem som reflektioner i kameralinsen. Besättningsmedlemmarna verkade dock mindre avfärdande och bekräftade att de såg tre eller fyra objekt. Det är värt att notera att oidentifierade flygande objekt har observerats i olika fall. Och NASA har erkänt existensen av oförklarade luftfenomen. Medan detta material från händelsen förblir mystiskt är det för vaga för att dra definitiva slutsatser om huruvida vi observerade utomjordiska varelser eller inte. Det är dock oroande att tänka på att utomjordiska varelser kan övervaka oss när vi utforskar rymden. På vår jord har vi alla sorters olika väderfenomen, men forskare har också lyckats fånga ett fenomen på kamera på Mars som kallas för en stoftdjävul. Mars är ökänd för sin torka, men så ibland dyker det upp virvelvindar som kan orsaka kaos. I vissa fall kan det sträcka sig hundratals meter över ytan. En av dem lyckades till och med nå 644 meter. Nästa objekt är ganska läskigt och är känd som den försvunna kosmonauten. Yuri Gagarin var en rysk kosmonaut som var den första människan i rymden den 12 april 1961. Men rykten cirkulerade om att ryssarna tidigare hade skickat kosmonauter till rymden som aldrig återvände till jorden. Sovjetunionen har alltid sagt att dessa påståenden inte är sanna och att dessa rymdfarkoster som de skickade ut i rymden var obemannade. Den 28 november 1960 fångade dock bröderna Judica Cordiglia, som var radioamatörer, en ljudsignal av en kvinnlig kosmonaut som hade fastnat i rymden. Lyssna bara! Konspirationsteorin om Black Knight-satelliten har blivit populär på senare tid. Och det är en berättelse som väcker vår fantasi. Enligt denna teori finns det ett mystiskt utomjordiskt rymdskepp i nära polar omloppsbana runt jorden, medan NASA aktivt försöker hålla dess existens och ursprung hemligt. Denna teori kombinerar olika orelaterade berättelser till en övergripande narrativ. Ett foto som togs under STS-88-uppdraget som vissa hävdar visar Black Knight-satelliten klassifierats av NASA som en bild av rymdskräp. Enligt UFO-konspirationsteoretiker är det en artificiell satellit av utomjordisk ursprung som har kretsat runt jorden i ungefär 13 000 år. De tidigaste ledtrådarna som rör sig, satellitteorin, kretsar huvudsakligen kring mystiska radiosignaler. Under STS-88-uppdraget 1998 släppte NASA en serie bilder som visade ett mystiskt svart objekt som svävade ovanför jorden i omloppsbana runt vår planet. Men låt oss gå tillbaka till år 1899 när den berömde uppfinnaren Nikola Tesla upptäckte märkliga signaler, förmodligen från rymden. Tesla märkte dessa ovanliga radiosignaler och spekulerade till och med att det kunde komma från en intelligent, utomjordisk civilisation. Men rymdjournalisten James Oberg föreslår att det troligen bara är skrep från ett förlorat termiskt täcke under ett rymduppdrag. Nästan alla större och avancerade civilisationer i jordens historia lämnade monoliter efter sig, och väl Mars verkar också ha en sådan. På vissa NASA-foton av den mystiska planeten sticker en monolit ut, så onaturligt upprätt och rektangulär i formen att det ser ut som den sattes dit. Märkligt nog har folk jämfört den med filmen 2001: A Space Odyssey. Detta väcker frågan, kan detta vara något som utomjordingar lämnat efter sig? Vad tror du? Under NASAs Perseverance rover-landning 2021 spridda rester över landningsplattan.
inklusive en konstig boll av trasigt material. NASA säger att det är ett dakronnät, ofta använt i termiska filtar för att skydda rymdfarkoster från extrema temperaturer. Andra tror att det är en oidentifierad levande varelse som hittats på Mars. NASA föreslår dock att den märkliga bollen kan ha orsakats av en närliggande krasch av roverns landningsutrustning. Vad tror du att detta är? Låt mig veta i kommentarerna. År 2022 hittades en verkligt bisarr sten på Mars yta. Man skulle först ha förbisett den, men snart insåg man att stenen hade en ovanlig form och onormalt släta linjer. Forskarna tillskriver bildandet av denna sten till det faktum att Mars en gång hade vatten och säger att det är möjligt att den silkeslena formen ristades av flytande vatten för miljarder och miljarder av år sedan. En av de saker som forskare är fascinerade av är FRB-signaler. Det plockar upp alla möjliga saker i rymden och operatörerna är vana vid dem vid det här laget. Men 2018 fanns det en mystisk, kraftfull radiosignal med ett märkligt mönster som till och med forskarna förvånades över. Dessa FRB-signaler tros komma från rymdens djup. Men exakt var det kom ifrån förblir ett mysterium. Vissa tror att signalerna kan komma från avancerat liv som försöker kommunicera med oss, medan andra tror att det kommer från unga neutronstjärnor som föddes för tusentals år sedan. Varför det gör flimrande signaler är dock oklart. Den 2 februari 1984 började rymdfärjan Challenger uppdrag STS-41B som skulle ge ett av de mest ikoniska rymdmomenten någonsin. Här ser vi en astronaut vid namn Bruce McCandless den andra sväva fritt ovanför jorden under den allra första friflytande rymdpromenaden. Bruce var en del av NASAs astronautgrupp 5, tillsammans med Vance Brandt, befälhavaren för STS-41B. Vad som gjorde denna uppdrag så speciell var att den 7 och 9 februari vågade Bruce och hans kollega Robert Stewart se ut i rymden utan någon förbindelse till rymdfärjan. De gjorde detta med hjälp av en enhet kallad Manned Maneuvering Unit eller MMU. MMU mätte cirka 84 cm bred, 71 cm djup och 127 cm hög. Den hade aluminiumram med två tankar fyllda med kväve omsvept i kevlar. Detta drivmedel gav dem tillräckligt med energi för rymdpromenader som varade över 6 timmar. Bruce och Robert reste sig omkring 100 meter bort från rymdfärjan flera gånger under sina rymdpromenader, medan det och rymdfärjan rörde sig med en imponerande hastighet av nästan 29 000 km per timme genom rymden. Inuti rymdfärjan övervakade resten av besättningen noggrant deras rörelser, men tänk dig vad som skulle kunna hända om de svävade för långt bort. Lyckligtvis hade Vance en plan att manövrera rymdfärjan för att hinna ikapp dem, med målet att få astronauterna tillbaka till rymdfärjans lastutrymme. Där skulle de kunna använda handtag för att hålla fast och säkert återvända till rymdfärjan. Men tanken på att sväva fritt i rymden på obestämd tid är skrämmande. Vad tycker du? På jorden är det tillräckligt skrämmande att fastna i en labyrint. Men tänk om detta skulle hända på Mars. Välkommen till nattens labyrint som ligger på den västra kanten av Mars som kallas Valle Marineris. Ett spricksystem som upptäcktes 1971. Denna formation är ett komplext labyrintliknande område med förbryllande och störande djupa dalar. Man tror att den har skapats av vulkanisk aktivitet i gamla tider. Denna tidigare opublicerade bild tagen under en intervju vid NASA Research Center i Kalifornien har väckt intensiv spekulation bland alienjägare. Det hävdar att den oavskickliga visningen av fotot ger bevis för den långa, hållna tron att NASA är medveten om intelligenta utomjordiska besökare på jorden och månen. Men medvetet döljer denna information för att skydda religiös och samhällelig ordning. Under intervjun märkte uppmärksamma tittare denna spännande bild på ett skrivbord. Enligt konspirationsteoretiker visar bilden på bordet tydliga geometriska former, tydligt åtskilda från naturliga formationer eller månstensformationer. Vissa föreslår till och med att en modig NASA-anställd medvetet lämnade bilderna synliga för att avslöja sanningen. Sedan deras första uppträdande 2012 fortsätter dessa foton att elda på diskussioner och väcka frågor.
En av anledningarna till att Mars är så skrämmande för oss är rädslan för det okända. Men tanken på att människor har gått på Mars tidigare och att NASA skulle hålla det dolt är ännu mer skrämmande. Om man ska tro följande historia fanns det en före detta NASA-anställd vid namn Jackie som tillsammans med 6 andra anställda hade sett 2 män i skyddsdräkter på Mars 1979. Enligt hennes påståenden skulle det ha funnits ett hemligt rymduppdrag till Mars. Men om denna historia verkligen är sann, varför berättades den aldrig för allmänheten? I en intervju med den amerikanska NASA-astronauten Dr. Story Musgrave hävdar han att han 2 gånger hade sett ett märkligt föremål i rymden som han kallade ormen. Enligt honom såg det ut som en 2 meter lång ål som simmade i rymden. Men han sa också att det kunde vara något från rymdfarkosten som hade lossnat. Mannen sägs ha gjort sammanlagt 6 rymdflygningar och han var den enda astronauten ombord på 5 rymdfärjeuppdrag. När han fick frågan om han någonsin hade sett UFO:n svarade han att han inte hade sett något. En dokumentär har lagt fram fascinerande påståenden om Venus, vår grannplanet som ligger nära solen. Den föreslår att Venus potentiellt skulle kunna fungera som en hemlig bas för utomjordiska varelser eller till och med som en hemlig utpost för NASA. Det som gör dokumentären så intressant är att bilderna som visar mystiska strukturer på den ruggade ytan av Venus som skulle indikera närvaron av intelligenta livsformer. NASA har alltid beskrivit Venus som en ogästvänlig plats med extrem värme och kraftiga vindar som gör den till en av de mest fientliga miljöerna i vårt solsystem. Ändå kombinerar dokumentären bilder som släppts av NASA med film från ett japanskt rymdskepp för att visa att perfekt rektangulära strukturer verkar finnas på Venus. Dokumentärens berättare pekar på Venus mystiska och hemliga natur som sällan diskuteras. Vissa tror att denna hemlighet är avskicklig. Enligt NASA var Venus en gång en potentiellt jordliknande planet, men den förvandlades till den ogästvänliga värld den är idag med temperaturer heta nog att smälta bly. Detta hände på grund av en extrem växthuseffekt. Ändå verkar det finnas områden på Venus som potentiellt skulle kunna stödja liv, med strukturer observerade i planetens vita kratrar. Dessa strukturer antyder att det kan finnas intelligent design bakom dem, med tanke på deras symmetri och upphöjda natur. Vissa spekulerar i att dessa strukturer kan vara från ett Venus som hade varit mer gästvänlig för liv. Vidare, på grund av bristen på medieuppmärksamhet kring Venus, betraktas den som en potential ideal plats för hemliga baser, vilket ökar mysterierna kring denna grannplanet. Ett fotografi från Apollo 14-uppdraget har väckt frågor om ett mystiskt blått ljus som fångade sidan. Eftersom fotot togs utomhus med solen under horisonten verkar möjligheten till en linsreflektion osannolik. Det påstås att Edgar Mitchell, piloten av Lunar Module, avslöjade på din dödsbädd för en anonym förtrogen att Apollo-uppdragen noggrant övervakades av dessa gåtfulla blåa ljus. Han ska ha sett dem med egna ögon och uppgett att det inte var linsreflektioner. Astronauter ombord på den internationella rymdstationen har ett unikt perspektiv på vår planet från bortom jordens yta. Från denna utsiktspunkt bevittnade ibland fenomen som undgår observation från marknivå. I september 2021 observerade astronauterna Thomas Pesquet och Andreas Mogensen ombord på ISS ett starkt blått ljus som lyste upp på himlen över Europa. Dessa fenomen sägs inträffa när blixtar skjuter uppåt från åskväder och penetrerar stratosfären. Närvaron av det blåa ljuset på Apollo 14-fotot, liksom Edgar Mitchells vittnesmål, förblir dock ett stort mysterium. En av teorierna om pyramidernas ursprung i Giza är att det byggdes av utomjordingar. Detta kan låta bisarrt för vissa människor, men tänk om jag berättade att en pyramid hittades på Mars. Denna pyramid verkar se nästan perfekt ut och det kan vara omgiven av andra ruiner. Men om det inte är en pyramid så borde det förmodligen vara en vanlig sten. Om man ska tro på regeringarna har det aldrig förekommit några UFO-möten som fångats på bild. Trots detta finns det en fruktansvärt stor mängd människor som tror att UFO existerar och inte skapades på jorden.
Men det fanns en tid då USA:s regering genomförde en serie studier om UFO:er som kallades Project Blue Book. Syftet var att grundligt undersöka UFO:n för att se om det kunde utgöra ett hot mot människan. Enligt officiella dokument från 1952 skulle man ha samlat in 12 618 UFO-rapporter, varav de flesta var felidentifieringar. Tänk till exempel på mån, stjärnor eller andra flygplan. Det fanns dock en liten andel som klassificerades som oförklarliga. Enligt en berättelse skulle följande videofilmer komma från Apollo 11:s månuppdrag som till slut raderades. Vissa hävdar att detta var videomaterialet. I september 2002 gjorde amatörastronomen Bill Young en otrolig upptäckt vad som först verkade vara en ny asteroid som kretsade runt vår jord. Vid vidare analys visade det sig dock att detta objekt döpt till JO2E3 inte var en vanlig asteroid alls. Forskare vid Minor Planet Center drog snabbt slutsatsen att den märkliga banan av J002E3 tyder på att det var av mänskligt ursprung. Och fan att det hade fångats i jordens omloppsbana i april 2002. Efter att tidigare ha kretsat runt solen på en liknande bana som jorden, ytterligare undersökningar avslöjade J002E3 från University of Arizona stötte på en intressant ledtråd. Det var täckt med vit titanoxidfärg. Detta ledde till slutsatsen att det var troligtvis den tredje stadiet av en Saturn V-raket från Apollo-uppdragens era. Saturn V-raketen spelade en avgörande roll i att skjuta upp Apollo-astronauter till månen och Skylab-rymdstationen till jordens omloppsbana. Det tredje stadiet, känt som SIVB, var ungefär 18 meter långt. Efter att ha släppt Apollo-rymdskeppet skulle SIVB tillfälligt kretsa runt jorden innan det återigen tändes för att skicka sin utrustning på en bana mot månen. Märkligt nog hamnade J002E3 i en ovanlig omloppsbana runt jorden. Vilket stödjer teorin om att det ursprungligen kom från något väldigt, väldigt utomjordiskt. Av alla varelser vi har sett hittills måste den här av en jättekräva vara den märkligaste. Kan detta vara ett bevis för att monströsa krabbor i Godzillas storlek lever på Mars? Hittills finns det två scenarier om vad det skulle kunna vara. Antingen är det en riktig krabba eller så är det pareidolia-fenomenet, ett psykiskt fenomen där vi tillskriver allting välkända former, vilket innebär att detta förmodligen är en ovanlig stenformation. 1969 gjorde Neil Armstrong och Buzz Aldrin historia som de första människorna som satte fot på månen under Apollo 11. Men Apollo 17 år 1972 markerade det sista månuppdraget någonsin genomfört och vi har inte återvänt sedan dess. Planerna för Apollo 18, 19 och 20 ställdes till slut in på grund av budgetbegränsningar. Eller var det så? William Rutledge, en tidigare anställd vid USA:s flygvapen, hävdar att det finns ett mycket hemligt sovjetamerikanskt uppdrag kallat Apollo 20. Enligt honom landade Apollo 20 den 16 augusti 1976 och riktade sig mot Delportkratern, en nedslagsplats på månens baksida som ständigt är dold från jorden. Huvudmålet för uppdraget var att undersöka ett utomjordiskt rymdskepp som först upptäcktes av Apollo 15-besättningen 1971. Williams berättelse antyder att astronauterna inte bara utforskade en forntida månstad utan också gick in i det utomjordiska rymdskeppet. Inne i farkosten hämtade de olika utomjordiska enheter och till och med förde tillbaka en av de avlidna utomjordiska piloterna till deras Lunar Module, vilket gav henne smeknamnet Rymdens Mona Lisa. William hävdar vidare att en analys av tätheten av meteoritnedslag gav övertygande bevis på att både månens stad och rymdskeppet hade funnits i cirka 1,5 miljarder år. Vi har sett ett antal oförklarliga saker som hittats på Mars vid det här laget, men om man ska tro på nästa foto hade man också hittat djurhordar på Mars. Vissa koordinater skulle leda dig till det här området på Mars och där i samma formation som en boskapsjord skulle vara. Man tror att dessa figurer eller strukturer är cirka 200 meter långa och sträcker sig hundratals kilometer.
Under 2016 och 2017 tog Curiosity rovern ett antal bilder som visar en kanonkula. Ett kärnvapenkrig som utplånade alla marsianer låter nog för långsökt. Men vad skulle det här annars kunna vara? Enligt NASA själv skulle det bara vara en sten som råkade ha en perfekt rund form. Har du någonsin hört talas om face pareidolia? Det är ett fenomen där vi tenderar att se ansikten i vardagliga föremål. Nästa ansikte som hittades på Mars upptäcktes automatiskt av ett datorsystem med hjälp av teknik för ansiktsigenkänning. Det ansikte som hittades vid månens sydpol har fått många att tänka till. Antingen råkar det vara en krater som ser ut som ett ansikte, eller så är det ett föremål som skapats av någon. Det finns också flera kulturer som berättar historier om varelser som lever på månen, men om detta skulle vara fallet måste dessa vara gigantiska varelser. Forskare säger att vi ofta skapar former i vårt sinne som egentligen inte finns där. Så det du förmodligen ser på månen är kratrar. Kinas U22 Moon Rover, som är en del av Chang'e 4-uppdraget, gjorde en anmärkningsvärd upptäckt på den mystiska bortre sidan av månen. När rovern förberedde sig för att ta en paus stötte den på ett konstigt ämne i en krater som skilde sig avsevärt i färg från den omgivande månens yta. En medlem av vetenskapsteamet upptäckte den lilla kratern genom roverns huvudkamera och larmade omedelbart demonforskare. Fascinerande av denna ovanliga upptäckt beslutade forskarna tillfälligt lägga åt sidan roverns ursprungliga planer att röra sig längre västerut och istället undersöka det mystiska materialet. U22 närmade sig kratern försiktigt och fokuserade på det gåtfulla ämnet, vilket resulterade i denna otroliga upptäckt. Medan forskarna beskrev ämnet som geléliknande och med en ovanlig färg höll de detaljerna hemliga för tillfället. Vissa forskare som inte var inblandade i uppdraget spekulerade att ämnet skulle kunna vara smält glas som är resultatet av meteoritnedslag, men ingen definitiv slutsats har dragits. Den kinesiska rymdorganisationen betonar dock att Chang'e 4-uppdraget fortsätter att avslöja mysterierna på månens bottersida som är dold från jorden. En schweizisk kvinna vid namn Helene Smith hävdar att hon har varit på Mars redan år 1894. Hon säger att hon i sina visioner såg den röda planeten och att det finns marsianska cykler. Inte bara det, utan hon ska också ha interagerat med utomjordingar som körde självgående fordon. För att beskriva vad hon hade sett gjorde hon flera teckningar, bland annat av de utomjordingar hon såg och de platser hon hade besökt. Tror du på hennes berättelse? Under det historiska Apollo 16-uppdraget stötte besättningen kort på ett oidentifierat flygande objekt, vilket ledde till mycket spekulation. När astronauterna John Young, Thomas Mattingly och Charles Duke var på väg tillbaka till jorden efter sitt månuppdrag lyckades de fånga ungefär 4 sekunders videomaterial av det märkliga objektet. Detta material inspelat med en 16 mm videokamera visade kort UFO:t nära månen innan det försvann från kamerans vy. När kameran återigen fokuserade på objektet dök det upp igen. Medan entusiaster för utomjordisk liv blev exalterade klargjorde NASA att objektet inte var ett utomjordisk UFO. Möjligheten att en forntida civilisation en gång existerade på Mars blir allt mer verklig, särskilt när det här foto publicerades av det som kallas Marshenge, som liknade mystiska Stonehenge i Storbritannien. Marshenge är inte den enda i sitt slag. Ett flertal pyramidliknande strukturer och ruiner sägs ha hittats. Kan det vara så att vi har att göra med intelligent liv som byggt denna stenformation? Eller är det bara en ren tillfällighet? Du hoppades förmodligen att vi skulle prata om UFOs i den här listan också. Även om NASA och andra rymdorganisationer aldrig har bekräftat observationer av utomjordisk liv, så skedde 1996 ett experiment som kallades UFO Tether Incident och som fortfarande är mycket kontroversiellt än idag. Detta ägde rum under det 75:e rymdtransportuppdraget, ett rymdfärjeuppdrag vars syfte var att bära ut en satellit i rymden bunden till en lång tråd. Men oväntat gick tråden sönder, vilket ledde till att allt skräp flöt igenom rymden. Även om videon inte är alltför tydlig tror folk att de självlysande sakerna är hundratals UFOr
som kom för att ta en titt, men det är bara skräp. År 2017 hävdade den brittiska utomjordiska jägaren John Craddock att han hade sett ett mystiskt objekt under en livesändning från NASA, efter vilken sändningen plötsligt avbröts i några sekunder. John, som hade följt livesändningen i flera år, hade aldrig sett något liknande tidigare. Enligt honom verkade objektet först vara litet och växte sedan, vilket tog cirka 25 sekunder. Han är övertygad om att denna observation är bevis på utomjordisk liv, eftersom han tror att ingenting mänskligt skulle kunna flyga på sådana höga höjder. Denna incident är inte den första av sitt slag. År 2016 inträffade en liknande händelse när ett objekt observerades strax ovanför jordens atmosfär, vilket resulterade i avbrott av ISS-sändningen. NASA sägs dock ha gett förklaringar till avbrotten i livesändningen. I båda incidenterna hävdade att avbrottet berodde på tekniska problem och inte fanns något avsiktligt försök att dölja något. Det är förståeligt att vissa människor finner detta misstänkt, men det är viktigt att komma ihåg att tekniska problem händer också för NASA. Om livesändningen hade fortsatt skulle NASA förmodligen ha kunnat avgöra orsaken till avbrottet och återgå till sändningen som vanligt. Om det talas om utomjordingar på Mars måste naturligtvis finnas UFO någonstans, och någon har faktiskt enligt uppgift lagt märke till ett foto där det verkar finnas ett UFO som har kraschat. Många tror att detta verkligen är ett UFO, medan andra menar att det skivformade föremålet bara är sand eller rymdskrot. Hur som helst blir det ett fantastiskt fynd som definitivt bör undersökas. Den senaste publiceringen av nya foton av NASA med Mars Curiosity Rover har väckt uppståndelse bland konspirationsteoretiker. Farkosten, som just nu utforskar den röda planeten för tecken på liv, fångar en bild som verkar visa en mänsklig arbetare som reparerar rymdfarkosten. Detta har utlöst häftiga debatter om existensen av liv på Mars, och inte bara vilket liv som helst, utan mänskligt liv. Kan det vara så att regeringar döljer mer för oss än vad vi föreställt? Skuggan på fotot liknar en manlig figur, lätt att känna igen med sitt rufsiga hår. Frånvaron av en hjälm och närvaron av en lufttank och skyddsdräkt. Dessa spekulationer följer påståenden som gjorts av Gary McKinnon efter att han upptäckt hemliga dokument som antyder existensen av utomjordiska officerare. Men skeptiker hävdar att Curiosity Rover kanske inte ens är på Mars, utan på jorden. Underhålls och rengörs av människor. När det obemannade fordonet Curiosity Rover gjorde sin dagliga forskning tog den en dag en mystisk bild av vad som ser ut som en stor dörröppning. Teorier cirkulerade snabbt om att detta var en dörröppning till ett underjordiskt samhälle eller en portal till en annan värld. Även om det ser ut som en utskuren dörröppning tror de flesta att det bara är en misstänkt grotta. Men vad tror du? Enligt relativitetsteorin är ett svart hål en plats i rymden där gravitationen skulle dra så starkt att inte ens ljus skulle kunna ta sig ut. Med den beskrivningen kan du förmodligen föreställa dig vad som skulle hända om jorden söks in i ett sådant hål. Men hur stor kan dessa svarta hål bli? Forskare säger att det kan bli otroligt stora. Faktiskt så stora att mer än 100 miljarder solar skulle kunna rymmas i ett hål. Det största svarta hålet som upptäcktes hittills kallas TON-618 och har en massa som är 66 miljarder gånger större än vår sol. Forskarna är upptagna med att studera detta för att ta reda på om det finns ännu större svarta hål. För tillfället antar de att stora svarta hål kan ha bildats som mindre svarta hål i mitten av galaxer och sedan börjat smälta samman och suga upp andra material runt omkring dem. Men vem vet? Nyligen har ett specifikt foto tagits på Mars fångat uppmärksamheten hos UFO-entusiaster och troende på utomjordiska varelser. Den analyserade bilden har lett vissa att tro att den visar en humanoid figur i en klänning stående på en klippavsats och som en utkikspunkt. En fascinerande video antyder till och med att en ljusstrimma på marken kan vara en väg som är led till förmodade hem för denna gåtfulla figur.
Det sägs att vidare forskning genomfördes på andra foton tagna samma dag av Curiosity rovern, specifikt den 31 mars 2015. En bild tagen från en något annat vinkel med roverns högra navigationskamera visar en del av roverns hjul i ramen. Detta gav en känsla för skalan, vilket indikerar att om den humanoida Mars-invånaren vore verklig, skulle den vara lika liten som en sten. När uppdragen Viking 1 och Viking 2 år 1976 gav sig ut för att ta bilder av Mars skickade tillbaka en bild som var ganska skrämmande. I själva verket fanns ett ansikte begravt i en yta i Sidonia-regionen. Mars kanske inte har något synligt liv, men detta kan vara bevis på en tidigare civilisation. Man tror att det här området ligger nära ett hav på Mars. Enligt NASA är det bara ljus och skuggor och vi föreställer oss bara att det är ett människoansikte. Under STS-48-uppdraget den 15 september 1991 var rymdfärjan Discovery under befäl av kapten John Creighton nästan 560 km ovanför jordens yta. Besättningen genomförde olika uppdrag inklusive utsändning av en satellit för atmosfärforskning. Det som gjorde detta uppdrag intressant var dock rapporterad kontakt med ett UFO, beskrivet som en tallriksformad farkost. Enligt rapporter verkade rymdfärjan vara omgiven av ett oförklarligt objekt vid ett visst tillfälle under uppdraget. En av astronauterna talade öppet om det hade sett och att det blev förföljda av ett utomjordiskt rymdskepp. Strax efteråt förlorades all kommunikation, vilket ledde till att det var spekulationer. Förutom den potentiella närvaron av utomjordiska varelser kan du tänka dig hur chockade astronauterna måste ha varit. År 2019 blev medierna galna över ett foto som visade ett starkt ljus på Mars. Så kan det verkligen finnas liv på den röda planeten? Eller kan detta vara en signal? Detta skulle dock inte ha varit första gången ett ljus sågs på Mars. Faktum är att detta också hände 2014. NASA säger att det bara var solen som reflekterades av en sten. Tror du på detta? Bara på jorden har det gjorts många observationer av monoliter som mystiskt dyker upp på platser för att sedan mystiskt försvinna igen. En av dem som gjorde nyheterna var en monolit som hade stått på en avlägsen plats i Utahs öken i flera år. Den stora frågan om dessa monoliter är vem och varför de placerade den där. Enligt filmen A Space Odyssey från 2001 placerades monoliterna där av utomjordingar för att sätta igång den mänskliga evolutionen. Men monoliter sägs inte bara finnas på jorden, eftersom det även finns en på Mars som är cirka 90 meter hög. Detta är Phobos-monoliten. Monoliten ligger nära Stickney-kratern och är så stor att man till och med kan se en skugga. Upptäckten av monoliten gjorde många människor mycket nyfikna på vad den kan vara, eller snarare vem som placerade den där. Vad tror du? En populär teori är att Mars är ett gömställe för alla utomjordiska varelser. Men om det döljer en hemlig civilisation, vad bor det då? Vissa tror att det har löst det mysteriet. En youtuber vid namn Modosconocido lyfte 2016 fram närvaron av tre massiva torn på ytan av den röda planeten, belägna i den marsianska regionen Terra Meridiani. Tornet uppvisar märkliga egenskaper som får vissa tro att det har ett artificiellt ursprung. Denna upptäckt läggs till den växande listan över påstådda fynd som alienjägare hoppas på, nämligen rester av murade städer och byar på Mars. NASAs forskare som har aktiva rover som utforskar den marsianska ytan avfärdar dock dessa påståenden som enbart klippformationer. Det tillskriver fenomenet pareidolia, där hjärnan lurar ögonen att se välkända objekt i mönster, som till exempel ansikten. Enligt flera forskare sägs ett meddelande vara inristat i marslandskapet. Sedan morskoden uppfanns 1836 har den varit möjlig som inget annat kommunikationsmedel, och det verkar som om Mars försöker kommunicera med oss. Det marsliknande meddelandet är en serie komplexa punkter och streck som är inristade i ett område under Mars nordpol, i det som forskarna kallar hageldynfältet. Även om vissa tror att det måste ha skapats av intelligent liv, säger de andra att det helt enkelt är ett nedslag från en gammal krater.
NASAs modiga Curiosity rover gjorde nyligen en mystisk upptäckt i det ödsliga landskapet på Mars. Den 1 april 2023 togs foton som visade en klippa täckt av utstickande formationer eller taggar. Denna märkliga struktur ligger vid foten av den enorma Gale Cratern som är cirka 154 km bred. Gale Cratern, som tros vara mellan 3,5 och 3,8 miljoner år gammal, anses en gång ha innehållit en stor sjö som nu torkat upp. Det skickade Curiosity rovern till denna krater i november 2011 på grund av bevis för vatten i Mars avlägsna förflutna. Rovern studerar planetens klimat, geologi och förbereder för framtida mänsklig utforskning av Mars. Men människor har jämfört NASAs upptäckt med en fiskbenstruktur eller grenen av en ståtlig gran. Andra säger att denna komplexa formation verkar osannolikt vara något som skapades naturligt. Spindlar på jorden är tillräckligt läskiga, men om man ska tro nästa bild skulle spindlar ha hittats även på Mars. Mars Reconnaissance Orbiter tog den här bilden 2018, men var lugn. Så vitt vi vet finns det egentligen inga spindlar som vandrar runt på Mars. När vintern övergår till vår börjar koldioxidhalt i is under ytan att värmas upp. Dess frigörelse blockeras då och trycket byggs upp innan den exploderar till en jet. Ibland spelar mörkt damm och vindar en roll som alla bidrar till dessa spindelliknande ränder på Mars yta. Den skallformade asteroiden, som också är känd som 2015 TB145, är en asteroid som är känd som ett potentiellt farligt objekt med en diameter på cirka 650 meter. I oktober 2015 dök den för första gången upp på radar och passerade jorden. Det gjorde den igen 2018 under Halloween. Enligt astronomer var den kusliga asteroiden lyckligtvis cirka 40 miljoner kilometer från jorden. Asteroiden har fått smeknamnet Spooky och forskarna tror att det är en död komet. Trots det är den läskig. Säger inte alla alltid att den fysiska platsen för himlen är i himlen medan helvetet ligger under oss? Om vi följer den tankegången innebär det inte att änglar också skulle existera i himlen. Under en livesändning från NASA som det abrupt avbröt efter att denna figur dök upp framträdde en mystisk gestalt. Detta är långt ovanför jorden med tanke på vår galax universums enorma storlek. När du zoomar in på ängen som initialt verkar vara bara en ljusfläck händer något märkligt. Det första du märker, du kommer att stå med öppen mun när du ser vad som ser ut att vara vingar och inte vingar på ett flygplan eller rymdskepp. Vingarna verkar vara fästa vid en humanoid figur. Tror du att detta är en riktig ängel? Om så är fallet, vart är den på väg och varifrån kom den? Det här fotot har du kanske sett förut och det blev viralt för en tid sedan efter att människor hävdade att det hade stött på en utomjordisk varelse eller en sjöjungfru på Mars. En utforskningsrover vid namn Spirits påstods vara ansvarig för att ta detta foto. Men enligt NASA är det bara en stenformation med utsikt över en kulle cirka 8 km bort. Här ser vi en imponerande klippformation på den mystiska röda planeten Mars som liknar en antik gudom från det förflutna. Man kan nästan ta miste och tro att det är ett konstverk som hör hemma på ett museum. Detta fascinerande fenomen upptäcktes av NASAs Mars Opportunity Rover. Klippformationen jämförs med en neoassyrisk gudom vid namn Nabu, visdomens gud. Kan det vara möjligt att de gamla assyrierna hade ett otroligt avancerat sätt att resa genom rymden, till och med till Mars? Och lämnade kvar bestående konstverk? Eller är det möjligt att utomjordiska varelser eller en liknande gud i åtanke skapade detta på Mars yta? Vad är dina tankar? Forskare säger att ett hål öppnas i Mars komplexa atmosfär vartannat år. Detta skulle skicka den röda planetens knappa vattenförråd ut i rymden. Det mest förbryllande är att Mars skulle vara för kallt för att hålla vattenånga i sin atmosfär. Tack vare datorsimuleringar har forskarna upptäckt att vartannat år när Mars rör sig närmare solen kan vattenånga lätt passera genom detta hål. Precis som människor har stjärnor en livscykel. Det föds ur ett område med gas och stoft från rymden, även kallat nebulosor. Sedan fortsätter det att brinna i miljontals till miljarder år tills det slutligen dör ut. Men detta gäller inte alla stjärnor, eftersom forskare nyligen har stött på stjärnor som dött
men som plötsligt återuppstod, precis som zombies. I juli 2019 hade man upptäckt 3 zombiestjärnor och forskare tror nu att det kan ha varit en ny klass av supernovor. En supernova är stjärnans explosion och det är de största explosioner som människor någonsin har sett i rymden. Men den här specifika supernovan antar forskarna att explosionen kan ha lämnat kvar en del av en vit dvärgstjärna. Fenomenet väckte många nya frågor som förblir obesvarade än så länge. Smiths moln är ett anmärkningsvärt moln av vätegas beläget i stjärnbilden. Det upptäcktes först 1963 av Gail Bigger-Smith, en astronomistudent vid Leidens universitet i Nederländerna. Med hjälp av National Foundation of Science kunde radioastronomer fastställa att Smiths moln har en massa på minst 1 miljon gånger vår sols massa. Det sträcker sig över en längd på 9800 ljusår och en bredd på 3300 ljusår. Molnet ligger också på ett avstånd mellan 36 000 och 45 000 ljusår från jorden, vilket är ungefär 20 gånger fullmånens diameter. Trots sin storlek förblir molnet osynligt för att blotta ögat. Men det kusliga är att det är på väg mot oss. Astronomer förutspår att molnet kommer att smälta samman med vår galax om cirka 27 miljoner år vid en specifik punkt i Perseus-armén. Denna kollision har potential att antingen utlösa en explosion av stjärnbildning eller bildandet av en superbubbla av neutral väte som potentiellt skulle kunna ge tillräckligt med gas för att skapa 2 miljoner solar. Vad tycker du om planeten Mars och skulle du vilja bo där i framtiden? Låt oss veta det i kommentarerna. Om du gillade videon kan du ge den en stor tumme upp. Om du vill se fler videor som vi har gjort kan du klicka på en på skärmen eller ta en titt på kanalen. Tack för att du tittade och vi ses nästa gång.